Jag ska bestämma tangens för vinkeln A som finns här då. Och tangens, jag skriver här nere, tangens för vinkeln A, det är detsamma som kvoten av den motstående kateten som jag har här. A delat med 6, jag skriver A genom 6. Och närliggande kateten som jag har här som är 3 stycken A genom 2. Här kan jag utföra division av bråk. Och där är det det första bråket, A genom 6, multiplicerat med inversen av det andra bråket som då blir 2 genom 3 stycken A. Jag skriver det här på gemensamt bråkstreck så får jag 2 stycken A delat med 6 multiplicerat med 3 som blir 18 stycken A sådär. A mot A går att förenkla bort så här får jag 2 genom 18. Både 2 och 18 går att förkorta med 2 och då får jag en niondel. Så tangens för vinkeln A är detsamma som 1 genom 9.